min kanal. Kul att du är här. Jag är så taggad för att spela in den här videon. Dels för att jag har haft på mig mitt smink i 13 timmar och vill bara ta av det för att jag har typ lagrat på mer och mer för att jag ska spela in massa videos. Men också för att jag har klickat hem grejer från Therese Lindgrens nya skönhetsmärke Indie Beauty. Så då tänkte jag göra en haul och en first impression på de grejerna som jag köpte. Jag är så taggad. Alltså jag är så glad för hennes skull och stolt över henne som har gjort det här. Det är så himla coolt. Helt veganska grejer. Ja, nu ska jag inte säga för mycket. Jag har inte testat grejerna. Men det känns som att det är ett hudvårdsmärke för mig. För det är mycket så här fukt och sånt som jag behöver till min hud. Och sånt som jag vill ha till min hud. Så jag är så taggad. Den enda produkten som jag inte fick tag i var ögonkrämen. För den var slutsåld överallt. Så den tänker jag köpa när den kommer in någonstans. Den kanske är instock någonstans nu. Jag vet inte. Men jag beställde från apotea.se. För där var det billigast, jag vet inte varför, om det är någon speciell grej med Apotea. Men det var i alla fall billigast istället och de hade det, allting i lager som jag ville ha. Så vi gör en liten haul. Fina! Okej, så vi börjar med första produkten här i. Och det är Indie Beautys 100% Vegan Moisturizing Elixir Serum. Jag har varit utan serum i min hudvårdsrutin hur länge som helst. Jag är så taggad på att äntligen ha ett serum igen. Och alltså, jag måste bara säga att jag älskar färgerna. Den här rosa och det här vita. Det ser så lyxigt ut tycker jag. Och det här är då ett serum. Det ska vara lite parfymerat. Ja, jag ska inte röra det speciellt mycket än. Men det går i alla fall att stänga och öppna verkar det som. Vilket är skitbra om man reser så att det inte typ far ut. Eftersom det inte finns någon lock till den. Så den ska jag testa. Jag kanske ska ta fram så ni jag kan se vad allting kostar. Serumet kostade 149 kronor. Nästa grej vi har är 100% Vegan Moisturizing Facial Oil. Jag tänkte inte klicka hem den här först, men sen så tänkte jag så här, ja. Den enda ansiktsoljan som jag testat var en från The Ordinary som är en 100% arganolja. Och den gick som aldrig in i min hud och min kudde blev helt förstörd och vet, det var helt galet. Men jag så tänkte att den här är faktiskt gjord för att vara en ansiktsolja. Så ja, det kanske kan funka. Den här kostar också 149 kronor och alltså, jag älskar verkligen den här förpackningen. Och den här är då fragrance free så den ska inte lukta någonting. Så taggad på att få den här. Och sen de två sista grejerna som jag köpte var två stycken av hennes ansiktsmasker. Jag tror att det var de enda ansiktsmaskerna. Ja, hennes två ansiktsmasker köpte jag. De här kostade 125 kronor styck, vilket var mycket billigare än på andra apotekets sidor typ. Så jag vet inte varför, men ja, 125 kronor styck. Och det här är The Moisturizing Balm Facial Mask. Den här är jag taggad på. Jag älskar ju fukt till mitt ansikte. Och sen är det Clear Skin Mud Boosting Facial Mask. En lemmask. Alltså, ja, det finns hennes ord. Jag är så taggad på att prova. Och jag måste bara säga, jag älskar hur billigt hon har gjort det här märket. Alltså, verkligen. Mitt favoritserum sedan tidigare är från Lumene. Och nu för tiden kostar det typ 279 kronor, tror jag. Så att 149 är ju väldigt, väldigt rimligt i jämförelse med det. Och hjälp vad gott den luktar. Det här är The Moisturizing Balm. Nu var det sår. Massage onto a cleansed face and leave on for at least 10 minutes. Then rinse off and experience the refreshing feeling of the mask's cooling effect. When the skin is in need of extra moisture, use the mask as a night cream. Nice, den här tror jag kommer älska som night cream. Åh, så här riktigt tjock. Eller tjock, men så här riktigt. Känns riktigt återfuktande. Wow. Den luktar svingott. Mm. Jag tänker att jag testar ansiktsmaskerna på baksidan av min hand. Så ska jag se vilka jag vill använda idag. För jag ska göra en first impression. Vi ska kolla hur Clear Skin Matte Boosting Facial Mask ser ut. Älskar det som står här bak i. This mask is part of a movement. Be nice to yourself. One dab at a time. På den här mudmasken så står det: The mask absorbs blackheads, removes dead skin cells and tightens the skin. At the same time, the extract of water lily provides a pleasant, soothing feeling. The mask softens and soothes the skin. Massage onto a cleansed face, leave for 5 minutes, rinse off the mask and enjoy your new glow. Woo! Jag tror jag kommer använda den här mudmasken. Den låter väldigt nice, vi ska se hur den ser ut. Han luktar likadant, den luktar så gott. Den är helt grå. Wow. Den här är jag supertaggad på att testa. Att man bara behöver på den i 5 minuter är helt galet. De här såna mudmask som jag provar förut har varit så här typ, ha på den i minst 25 minuter. Och man bara, okej, men vad gör jag under tiden? Så 5 minuter är ju skitnice. Nu ska jag gå och tvätta mina händer så att jag får bort det här. Och sen så ska jag ta bort mitt smink i samma veva. Och så kommer jag tillbaka och så testar vi ansiktsmasker. Okej, så jag är tillbaka och jag har tvättat bort allt mitt smink. Så att jag är helt
ren i ansiktet. Och varför jag inte köpte en sminkborttagning eller ansiktsfett från Indie Beauty var för att jag redan har en som jag tycker om. Och som jag har kvar ganska mycket av, så att jag behöver liksom inte köpa någon ny. Men jag kanske provar den någon gång i framtiden. Men nu så ska jag testa den här Clear Skin Mud Boosting Facial Mask. Det var så länge sedan jag gjorde en ansiktsmask också. Det ska bli så himla skönt. Jag tappar min hårmod. Som ni kanske ser så är mitt ansikte en annan färg i min kropp. Och det är för att jag har lite brunta sol på min kropp. Så sjukt cool färg. Den är typ blågrå. Och den luktar så gott. Den luktar typ jordgubb. Så, alltså du har... Mina fingrar. Det är typ redan stelnat här där jag la det först. Men jag ska vänta då i 5 minuter. Klockan är nu 19:49. Så jag kommer tillbaka om 5 minuter och säger hur det känns. Hej! Nu har det gått 5 minuter exakt. Och mitt ansikte känns ganska tight. Men inte så tight som det brukar göra med andra mud masks som jag har testat. Den är helt torr. Och alltså det känns ju som... Men jag vet inte hur jag ska klara. Men det är inte så tight som det brukar vara. Jag kan liksom le och prata och göra... Så här, man brukar typ sitta så här och bara hallå, hallå, jag kan inte röra mig. Men jag kan typ röra ansiktet och det är ganska skönt ändå. Den känns väldigt så tunn och lätt på huden. Spännande. Så nu så ska jag gå och skölja av det här och sen så kommer jag tillbaka. Så nu har jag äntligen fått bort ansiktsmasken och det var hyfsat lätt att få bort den. Jag tänkte att det skulle vara så jobbigt och att det blir så grått överallt, men det gick ganska lätt. Jag kände medan jag tvättade bort den att det var som att den typ exfolierade min hud. Det var inte som att det var så här, ni vet, som typ sandkorn, utan det var som typ, alltså att det sved nästan lite. Som att det kändes som att döda hudceller får bort det. Jag tror att det stod att det skulle removes dead skin cells and tightens the skin. Och jag känner mig väldigt tight, men alltså jag är så len. Jag tror aldrig jag har varit så len i mitt ansikte. Jag tror att använda den här oftare är sjukt bra för hyn. Nu så ska jag testa serumet som heter då Moisturizing Elixir Serum. Jag vet inte om det står några instruktioner. Det står bara återfuktande serum. Det är hur mycket man ska ta. Så där börjar jag med. Det luktar som typ en duschtvål jag hade när jag var liten. På ett bra sätt. Det luktar gott. Den är väldigt kladdig. Men det känns väldigt skönt och återfuktat efter den här masken. Mitt ansikte känns ganska torrt och tajt efter masken. Men nu känns det väldigt... Lite klibbigt, men mycket, mycket skönare. Jag måste ju såklart testa de här produkterna ett tag innan jag kan se någon skillnad. Hudvårdsprodukter är inte någonting man kan se skillnad på direkt. Utan det är någonting som man behöver använda ett tag för att se om det gör någonting för ens hud. Jag kan ju få typ allergisk reaktion och få värsta finnarna eller någonting, jag vet inte. Men just nu känns det väldigt bra. Så jag kommer såklart uppdatera er om de här. Men sen så tänkte jag ta och testa den här facial oil. För nu är det kvällen. Och jag tänkte att kanske kan ha det här, den här oljan i ansiktet som typ när jag ska sova. Jag vet dock inte hur många droppar jag ska ta. Jag tar typ 3 droppar. Det var inte nog. Några fler. Åh, gud vad skönt. Den här luktade ingenting och det rinner olja på mina händer. Den stora testet nu är att se hur snabbt den här går in i huden. För det gjorde jag inte med den andra oljan som jag testat. Att den som satt kvar på huden och var jätteklibbig och kladdig. Så att det blir det stora testet för att se om jag gillar den här. Men I look very healthy and glowy. Så nu så ska jag ta och vänta en stund och se om den här torkar in något mer. Eller hur det ser ut. Så jag kommer tillbaka ännu en gång. Okej, okay, I am back once again och jag har nu hunnit äta lite middag och liksom låtit allting på mitt ansikte som sjunka in. Det jag kan säga är att jag känner mig fortfarande lite sådär, alltså inte kladdig nödvändigtvis, men det känns som att oljan inte riktigt har åkt in i huden än, men det har ju inte gått så länge. Det har gått kanske 30-45 minuter eller någonting. Jag ser ju väldigt glowy och fräsch ut och det gillar jag. Jag tror att det här är en nice olja att ha att sova med eller sen när man vill ha extra återfukt. Men gud vad händer med min röst? Det här är en olja att ha på ansiktet när man vill ha lite extra återfuktning. Typ på natten eller ja, alltså inte kanske ha under smink direkt för att den torkar inte in så snabbt. Men jag vill faktiskt också testa den här The Moisturizing Balm Facial Mask. Att ha som en nattkräm. För så är det. When the skin is in need of extra moisture, use the mask as a night cream. Så det tänker jag göra. För nu, jag ska gå och lägga mig några timmar. Och jag tänker att du hinner den här kanske sjunka in. Och tillsammans med oljan så kommer jag vakna upp. Alltså jag ber om ursäkt, min röst håller på att försvinna.
Tillsammans med den här oljan så kommer jag vara så återfuktad imorgon. Så att, ja, jag hoppas det i alla fall. Ta en sån där klick. Alltså den luktar så sjukt gott. Jag drar även ner den här liksom på halsen. För det är någonting som jag ofta glömmer. Man ska liksom ta typ serum och hudvård och allting ända ner på halsen och sitt dekolletage, vad heter det? Jag vet inte exakt vad det heter. Ja, och det är jag dålig på. Så nu ska jag göra det. Alltså det känns så himla skönt. Mitt ansikte känns så lent och återfuktat. I love it. Mitt ansikte har världens härligaste glow och jag känner mig så återfuktad och det känns så himla skönt. Men det är ju verkligen så att hudvårdsprodukter kan man inte bedöma liksom på en first impression. Utan det är bara en first impression. Så att jag måste liksom återkomma om kanske några månader när jag verkligen använder de här produkterna och säga hur jag tycker att de fungerar in the long run. För att liksom bara prova dem så här, det ger egentligen ingenting. Det känns ju superskönt nu, men jag vet absolut inte vad jag gör med min hy. För att typ ett serum, det går in lite längre på djupet och liksom, ja men, jobbar i de undre hudlagren, om man ska säga. Så att det liksom, ja, det tar ett tag innan man ser resultat helt enkelt. Men min first impression är att jag gillar hur de doftar. Även fast jag inte föredrar doftande hudvårdsprodukter så tycker jag att de här som har en doft ändå luktar gott. Det är inte för mycket utan det är inte så himla sött utan det är som, ja men det är en härlig doft tycker jag. Masken var jätteskön. Lite så här läskigt fast ändå skönt. Jag tvättade bort den och det som sved. Det kändes som att det verkligen exfolierade min hud. Serumet måste jag verkligen testa flera gånger för det kan jag inte liksom avgöra på en first impression men känns liksom bra. Ansiktsoljan är jag så himla taggad på att fortsätta testa. Och jag tänker så här, om jag någon gång, nu börjar det gå mot vår och sånt där. Men typ nästa vinter eller till hösten att man känner så här, oh, gud min hy är så torr att man kan blanda in lite med sin foundation eller liksom vad som helst. Och den här The Moisturizing Bomb. Den känns som my jam. Jag tror jag kommer använda den som nattkräm flera nätter i veckan. För att det känns, just nu känns det superbra. Det beror på hur det känns imorgon när jag vaknar och så vidare. Men det känns super skönt. Det känns superkul att ha fått provat Therese Lindgrens nya märke hudvårdsserie. Jag tycker förpackningen är så himla snygg att det är bra priser. Och det känns som riktigt bra produkter. Att de är veganska och inte djurtestade. Alltså, det är ju allting bara så himla mycket bättre. Men det var allting för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Ge mig jättegärna en tumme upp i så fall. Och så kommer jag då återkomma med mina liksom summerade tankar när jag har testat produkterna lite mer. Så jag ser jättemycket fram emot det. Hoppas att ni också gör det. Tack så jättemycket för att du tittade idag. Vi ses i nästa video.